Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Idag är det långfredag, så att jag tänkte vara lite speciell idag och säga vad sa Jesus egentligen på korset? När vi läser ifrån Matteus evangelium 27 och 46 så står det så här: och omkring den nionde timmen ropar Jesus med hög röst och sa: Eli, Eli, lama sabachthani. Det betyder: min Gud, varför har du övergivit mig? Och det här har ju många då funderat kring och talat om, och Jesus kände sig övergivet och så vidare. Men det han faktiskt gjorde var att referera till en sång. Om jag exempelvis säger Imse Vimse Spindel, så tänker ni direkt på en sång. På den här tiden så hade man ju inga egna böcker, och det var inte alla som kunde läsa heller. Men däremot så lyssnade man ju väldigt noga på det som sades i synagogan. Och det lästes ju psalmerna upp, eller de sjöngs, men psalm 22 börjar så här: min Gud, varför har du övergivit mig? Och det är det som Jesus egentligen säger. Han säger: min Gud, varför har du övergivit mig? Så han refererar till sången. Och den psalmen är den som bäst beskriver Jesu lidande och seger. Så det här, det han säger, är faktiskt: nu gäller psalm 22. Och nu tänkte jag faktiskt läsa psalm 22 för dig. Men jag tänkte inte läsa den från det som du vanligtvis är van vid att läsa, utan jag tänkte läsa det från Septuagintan, den bibelversion som gällde på Jesu tid. Så det kommer vara lite annorlunda, men lyssna och ta till dig. O Gud, min Gud, vänd dig till mig. Varför har du övergivit mig? Mängden av mina överträdelser är långt från min frälsning. Och det här är ju en psalm av David. Och David kämpade ju mycket med vad som han upplevde sin synd. Och han beklagade sin för Gud. Så i början här har vi en del klagande från David. Vers 3 här: min Gud, jag ropar om dagen, men du svarar inte. Om natten, men det ska inte betraktas som dårskap för mig. Men du, Israels lovsång, bor på en helig plats. Våra fäder ställde sitt hopp till dig och du räddade. De ropade till dig och blev räddade. De satte sitt hopp till dig och kom inte på skam. Men jag är mask och inte människa, en skam för människan och hånad av folket. Och nu kommer vi till vers 8 här, som är väldigt, stämmer väldigt väl in på Jesus. Alla som ser mig håna mig. De talar med sina läppar och skakar på huvudet och säger: han hoppades på Herren, låt honom befria honom och låt honom rädda honom, eftersom han har sin glädje i honom. Och så fortsätter han så här: men du är ju den som hämtade mig ut ur moderlivet, mitt hopp från min moders bröst. Jag var överlämnad åt dig från min födsel, allt sedan moderlivet har du varit min Gud. Var inte långt från mig, för nöden är nära och det finns ingen hjälpare. Kan man få lite association till våran hjälpare, den helige ande. Vers 13: många tjurar har omgett mig, mäktiga tjurar har ansatt mig. Som ett rovlystet och rytande lejon spärrar det upp sitt gap mot mig. Jag rinner bort som vatten och alla mina ben har lossnat. Mitt hjärta är som vax, det smälter i mitt inre. Mitt hjärta mitt i min mage har blivit som smältande vax. Min kraft är förtorkad så som en lerskärva. Min tunga klibbar fast vid min gom, och du lägger ner mig i dödens doft. För många hundar omger mig, de ondas hop har omringat mig, mina händer och mina fötter har de genomborrat. Och det är ju precis det som sker på korset då, när de sätter sina spikar genom hans händer och fötter. De räknade alla mina ben, de tittade och stirrade på mig. De har delat mina kläder mellan sig och kastat lott om min klädnad. Det är också precis vad som sker. Men du, o Herre, låt inte min hjälp vara långt borta. Var redo till min hjälp. Rädda min själ från svärdet. Min enfödde från hundarnas våld. Så här har vi alltså en referens till Jesus som den enfödde. Vers 22. Rädda mig från lejonets gap och betrakta min låghet från hornen på enhörningarna. Jag ska förkunna ditt namn för mina bröder. Mitt i församlingen ska jag lovsjunga dig. Nu börjar den här psalmen gå över i en lovsång. Vers 24. Lova Herren, ni som ser honom. Ära honom, alla ni barn av Jakob. Bäva för honom, alla ni barn av Israel.
För han har inte föraktat eller blivit upprörd över den fattiges bön eller vänt sitt ansikte från mig, utan lyssnade när jag ropade till honom. Dig ska jag prisa i den stora församlingen. Mina löften ska jag infria inför dem som vördar honom. De fattiga ska äta och bli mätta. De som söker Herren ska lovprisa honom. Deras hjärtan ska leva för evigt. Här pratar han alltså om det eviga livet. Vi som tillhör Kristus har evigt liv. Hela jorden ska minnas det och omvända sig till Herren. Alla hednafolkens släkten ska tillbe inför honom. Wow, det är ju fantastiska saker. Alla ska tillbe inför honom. För riket är Herren, så han råder över folken. Alla mäktiga på jorden har ätit och tillbett. Alla som dött ska falla ner framför honom. Min själ lever också för honom. Mina efterkommande ska tjäna honom och berätta för kommande generationer om Herren. De ska förkunna hans rättfärdighet för de människor som ska födas, vilka Herren skapar. Så det här är alltså en fantastisk psalm som handlar om Jesu lidande och seger. Tack så mycket.